Blöjexem hos barn Viktiga ord Blöjexem. Detta är en form av hudirritation som uppstår när en bebis bär blöjor under längre perioder. Det kan vara orsakat av fuktighet, friktion eller kontakt med irriterande ämnen. Hudbarriär Huden fungerar som en naturlig barriär mot irriterande ämnen och infektioner. När blöjexem uppstår kan hudens barriärfunktion bli nedsatt, vilket leder till ökad känslighet och irritation. Rödhet, blöjexem kan orsaka rodnad på barnets hud, särskilt runt blöjområdet. Detta kan vara ett tidigt tecken på hudirritation och bör övervakas noggrant. Utslag, ett utslag kan förekomma i form av små röda prickar, blåsor eller knottror på barnets hud. Detta kan vara resultatet av en allergisk reaktion eller en infektion. Fuktighet. Fuktighet är en av de vanligaste orsakerna till blöjexem. När barnets hud utsätts för fukt under en längre tid kan det bryta ner hudens naturliga skydd och orsaka irritation. Infektion. Ibland kan blöjexem bli infekterat, vilket kan leda till mer allvarliga symptom såsom svullnad, smärta och utslag med puss. Det är viktigt att känna igen tecken på infektion och söka medicinsk hjälp vid behov. Irriterande ämnen, vissa kemikalier eller ämnen som finns i blöjor, tvättmedel eller våtservetter kan vara irriterande för barnets känsliga hud och orsaka blöjexem. Att undvika dessa irriterande ämnen kan vara viktigt för att förebygga och behandla blöjexem. Luftning Luftning av barnets hud genom att låta det vara utan blöja under korta perioder kan hjälpa till att minska fuktigheten och underlätta läkning av blöjexem. Det är viktigt att göra detta i en ren och trygg miljö för att undvika olyckor. Kräm, att använda en skyddande kräm eller salva kan hjälpa till att skapa en barriär mellan blöjan och barnets hud. Detta kan minska friktionen, Absorbera fukt och främja läkning av blöjexem. Läkare, om blöjexemet inte förbättras inom några dagar eller om det blir värre, är det viktigt att kontakta en läkare. En läkare kan ge råd om rätt behandling och undersöka om det finns några underliggande orsaker till blöjexem. Det är viktigt att komma ihåg att varje barn är unikt och kan reagera på blöjor och hudirritation på olika sätt. Att vara uppmärksam på barnets hud, förebygga fuktighet och undvika irriterande ämnen kan hjälpa till att minimera risken för blöjexem. Vid behov bör man alltid rådfråga en läkare för rätt diagnos och behandling. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!